Jag bad om en förklaring. Vad gör ni här? Vi bor här. Ni bor här? Jag gör det. Max bor i Helsingör, Danmark. Det nämligen kallas mammas hus. Och pappas. Min mamma är på semester. Och hans pappa kommer om 5 minuter, så då kan vi se vem som har rätt. Miraklet på Lilla Kornö. Det vill jag gärna se. Så Folke Magnusson kommer in genom dörren om 5 minuter. 10 minuter. Kanske. Driver ni med mig? Tycker ni det är skoj? Folke Magnusson dog för 4 år sedan. Ja. Här har jag ett kontrakt som ger mig full rätt att disponera alla byggnader på den här tomten. Och lustigt nog, det står inte ett ord om 2 små uppkäftiga lögnhalsar. Det förstår jag inte. Det gör du säkert inte. Men Folke Magnusson var min vän. Och min pappa. Men då måste du vara Brandin. Hur kan du veta det? Min pappa skickade ett meddelande till mig. Ja, Folke. Skickade ett meddelande till dig. Genom sin advokat. Sin advokat? Och vad stod det i det meddelandet? Det stod bara att du skulle dyka upp här ute. Sen stod det inget mer. Du ljuger. Du ljuger för Brandin. Kalle Magnusson. Du har säkert en massa annat i det där brevet också. Stod det inte något om en fängelsevistelse i Italien? Det är min kusin. Hasse Brandin. Max. Max Lotito. Jaha. Men då måste vi ta reda på vad det är folk vill oss. Tackar. Ska vi säga att det är hyran för båthuset? Passar mig perfekt. Jag vet inte, men... Det är inte varje dag man får sånt här erbjudande. Intressant. Lille Magnusson. Ja, okej. Men bara för en vecka. Skulle inte ni ut och fiska? Max Lotito. Vad fan menar du med det? För jag säger mitt riktiga namn till en fängelsekund. Han var min pappas vän. Ja, men inte Max Olsens vän. Lite skojigt. Sa inte din pappa att vi skulle hålla oss utanför? Han sa att vi skulle hjälpa. Ja, man bad om det. Det finns ingen riktig dykarutrustning här i stugan.
Finns det öl då? Eller whisky och ballonger och nakna brudar? Vi har några honungsmeloner. Honungsmeloner? Måste vi ta och fira. Med en stor fest. Förstår ni ett skoj? Vad är det du letar efter? Vi letar efter något, Kalle, som bara tillhörde din pappa och mig. Men nu när folk är borta så är det bara vi två, Kalle. Du och jag. Vi två. Brudar. Ska vi verkligen ränna runt och hjälpa den där straffången hela semestern? Tänk på 800 spänn istället. Mm, här ska tänkas. En jävla fest ska det bli. Men först så måste vi skaffa 6 ägg, 500 gram socker, 600 gram kokos och en liten påse vetemjöl. Afrika. Regn ej ens på natten. Harkunen. Mm? Ja, jag sitter på mitt kontor. Nej, jag vill bara påpeka för dig att du var inte särskilt noggrann när det var i Magnussons lägenhet. Du missade mitt i detalj. Magnusson var en försiktig man. Han använde koder. Och jag har en känsla av att vårt kodord är Zanzibar. Mm. Kolla det, Harkunen. Zanzibar.
sitta i bilen hela kvällen. Mm. Något ljud där. Vad var det som hände? Det lät som... Det lät nästan som... Som ett vattenhjul. Om man kunde tala skulle han väl låta så. Vem då? Den korsikanske biskopen. Varför vill du aldrig tala om det? Okay. Det är ingenting att tala om. Den som aldrig har hållit den i sin hand kan aldrig förstå storheten och magin. Det är ingenting att tala om. Den här Harkinen, han ringde. Han sa att allt gick som det skulle. Folke. Folke Magnusson. Han är död. Så nu är den min. Harkinen, sa han någonting om Brandin? Mm. Om man ringer igen nu är inte in och så säger till honom att han har fria händer. Vad gäller Brandin? Och pojkarna. Kommer du ihåg senapsanden? Mm. Vad var det den skrev nu? Svea. Svea. Den enda ordblinda senapsanden i hela världen. Sudan. Här. Min pappa jobbar en gång. Vad är det med det då? Jag tror det betyder något. Vi kanske borde berätta allt för Brandin. Jag måste springa ner till honom då. Men vad ska jag säga då? Att du har ett senapsglas som startade i Sudan. För fan, Kalle, vi vet ju inte ens var Sudan ligger någonstans. Nej, men det ska vi ta reda på. Klart. Vindstilla. Vackert. Tack. Nilens vatten, öken sand. Zebrafisken trivs på land. Indianer från Peru bär sitt eget vatten.
Afrika i Afrika, regn ej ens på natten. Sudan. Nordafrika. Utfattigt. Varmt. Torcher knastrar. Han blev sjuk där. Väldigt sjuk. Han sa alltid att de ville förvandla öknen till en frodig gräsmatta. En gång när vi var här ute. Det regnade. Nej, det öste ner. Jag satt på klipporna. Med solbrillor. Pappa var helt vild. Kalle! Titta! Det är det vi vill ha! Vatten! Massor av vatten! Vi ska ge livet tillbaka till Sudan, Kalle! Åh, vänta bara! Åh, kolla vad ska jag? Vad menar han? Jag glott på de här raderna nu flera timmar. Du har nog överskattat mig, pappa. Lugn. Man ska inte undervärdera sig själv. Vi behöver få upp blodsockret. Kokoskakor, Kalle. Koden är kokoskakor. Zanzibar? Nej, kokoskakor. Men för fan, Max. Se själv. Zanzibar? Ligger det i Sudan? Nej. Zanzibar. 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 Säg du då, farsan. Zanzibar. Nu ska du fan i mig få se på Zanzibar. Kom. Det är ju livsfarligt. Tänk om man vaknar. Shh. Ja, hallå? Ja. Klockan 11. Kolsvart natt. Mm. Ja, det är riktigt. Ja, ja. Jag tar det upp bara. Säger så. God natt.
ingenting. Om det hade funnits diamanter eller något sånt där, så kan jag slå vad om att den där Brandin har tagit dem för länge sedan. Det har inget med diamanter att göra. Det ligger där. Pappa, prata jämt om det. Jaha, det ligger där. Coolt alltså, perfekt. Underbart. Vad fan snackar du om? Här har vi något, Maxima. Här. Den störtade under kriget. Den ligger ute mellan skären. 1944? Mm. Och imorgon måste vi hämta ut dykarutrustningen ur båthuset. Hämta ut dykarutrustningen ur båthuset? Borde testa cornflakes med cola och choklad någon gång. Det är skitgott. Det sjönk på 16 meter djup. Straffången? Nej, planet fattar du. Straffången kom hit upp! Fred, god morgon. God morgon. Vilken dag. Sol och vind. Lugn och ro. En sån dag börjar man fira när man tänker på livets förgänglighet. Tänk att jag skulle få se den igen. Han var en underbar människa, Folke. Mm. Idag ska Hasse fira Folkes son. Idag ska korkarna smälla. Idag ska vi inte sakna något. Vad säger ni, pojkar? Ja, det låter ju trevligt. Bra, Kalle. Du följer med Hasse. Mm. Här ska provianteras. Ja, du får självklart också följa med, Max. Nej, han ska inte. Eller han ska inte. Han ska ju baka kokoskakor. Eller det har han lovat. Så att det går inte. Fantastiskt. Jag älskar kokoskakor.
Det var Kalle. Ja. Ses. Hej. Lovar du att det jag berättar nu stannar oss emellan? Vi letar efter en skatt. En magisk skatt. Med en sån otrolig historia att man har svårt att fatta det. Om du visste vad din far och jag gått igenom för att få tag i den korsikanske biskopen. Är det mycket värd? Den kan inte värderas i pengar. Om man skulle mäta dess värde så skulle det vara i människoliv. Min pappa gömde den. Ja, men han var sjuk. Han kunde inte ta ansvar för den. Du vet. Ja. Ja, du vet. Min pappa sa att, eller han bad mig att jag skulle sjunga en sång. Men... Ja. Sjung, Kalle. Sulu kung mirande ko. Red dog drinking rum and coca. Thank you.
Vill du något mer? Det är bra. Afrika i Afrika. Regn ej ens på natten. Sen då? Min pappa sa att du visste precis vad som skulle göras. Just det. Det är en sak, Kalle. I fängelset så spänner de fast mitt huvud. Jag lät de iskalla vattendroppar falla mot pannan. I dagar. I veckor. Vet. Tortyr. Minnet. Tog ifrån mig mitt minne. Zanzibar. Zanzibar? Planet. Min pappas flygmodell. Kalle, man ska vara på sin vakt. Du får ursäkta, men minnet sviker ibland. Mig. Det är allt du har att säga. När du stormar in och stinker av strutglass. Ja, du har säkert fått mer än en också. Och så bäljer du i en cola. Men sen annan har stått i köket hela dagen. Och inte nog med det. Vi har fan med haft en riktig jordbävning här på Kona. Det går till helvete.
Brandy blir nedslagen till någon jävla psykopat. Vi måste fixa det. Vad menar du, vi måste fixa det här? Det här flygplanet. Vi måste ut efter skiten. Måste? Du, lyssna nu här. Men för fan, Max. Jag får prata till punkt. Tack. Det du ser här är 60 kokoskakor. De gör inte sig själva. De måste knåda, baka ut och forma. Den korsikanska biskopen. Nej, du, Max Olsen. Den korsikanska biskopen, den ligger i flygvraket. Hämta dig dykarutrustningen. I sovrummet. Hoppa om du den där ute. Kalle, du vill väl inte... Nej, inte det. Jag är så bråttom. Kom nu. Det här är helt vansinnigt. Jag förklarar för dig sen. Hämta kompassen och hoppa ner i båten. Kan vi inte göra det här imorgon? Jag vet vad den är. Du behöver bara räkna till 168. Hoppas bara att dykarutrustningen fungerar. Vad menar du? Räkna nu. Vara. Jag skulle just be jag. Det var ju din pappa som... Det var du som ville singla slant. Men du vet att jag hade tålvatten. Jag var svinner när jag ställde mig i duschen. Jag vet inte hur det ser ut ens igång. Det kanske är 2 meter och väger 3 ton. Du öppnar koppiten. Så här. Precis som på modellen. Jag tar den här också. Tänk om det ligger ett lik där. Genarutter, 200 gram skinksallad. Nej. Så, kom, vänta. Fastna med den här grejen. Så. Så, kom. Du ser ju själv att du födde delfinens tecken. Hittar vi den inte ikväll så går jag ner imorgon. Rör inte granaterna bara. Vilka granater? De är ju gamla. Det är bara någonting kustbevakningen säger. De säger bara att man inte ska vispa runt för mycket. Lyssna nu. Du öppnar koppeten, tar ut skatten och sticker. Vad helvete, du är inte klok! Det dyker tillräckligt djupt. Och vad är det som är så viktigt egentligen? Kan du svara på det? Kom igen nu. Oh.
fåglar! Den är där ute! Det är inte klokt! Perheelle.